Hej, jag heter Maja. Jag heter Linnea. Och jag heter Julia. Hej, det är jag, Maja, från The Pink Cookie Monsters. Julia och Linnea är inte här just nu. Men de kommer. Så... Och då... Jo, jag lyssnar på musik. Ja, jag är jättetrött. Lite morgonen, lite på dagen, bara små klipp. Och sen på lunchrasten så kommer det komma det riktiga. Typ. Men ja. På tal om det, här kommer, nu är vi filmade igår. Här kommer lite så här vad som blev fel. Så kommer ni se det. För det blev ganska mycket som blev fel. För vi filmade ganska många, men jag tar små klipp i det. Och sen kommer det som händer imorgon. Men det var så. Nej, men du kan inte göra så. Men hon gjorde så med mig. Ja, The Pink Cookie Monsters. Okej, vad fan. Jag tror hon hörde. Alligator! Hej då. Stänger hon av. Jag tycker här. Nej. Men den blev inte bra. Oj, det är mitt hår. Den blev inte bra, Maja. Var det stopp? Nej, jävlar. Jag bor i Lund med min mamma och hennes sambo och där ser man din arm. Vart ser man? Jag bara, jag borde... Hej, god morgon. Klockan är 08:18 och min buss går snabbt så. Hejdå. Hej, hej! Hej. Det här är, vad är det, andra Inlägg. Idag är det Den torsdag. torsdag den 26. Jag tror det Min klocka går fel igen. 09:17. Bra att veta. Ja, vi har spelat i 30 sekunder nu. Nej, först. Vi kan se låten var filma hela tiden. Nej men Julia! Don't touch the dator. Hejdå. Säg hejdå. Puss och hej. Leverpastej! Hejdå. Oj.